Hej, välkommen till Open Glam Nu, Riksantikvarieämbetets webbinarieserie kring öppna kulturavsamlingar och institutioner genom digitala arbetssätt. Jag heter Rissa Bork och jag jobbar på enheten digital förmedling här på Riksantikvarieämbetet. Och idag ska vi prata om länkade öppna data. Så vi ska diskutera vad är länkade öppna data egentligen? Varför behöver vi dem i kulturarvssektorn och var behöver vi dem och var inte? Om ni skulle vilja diskutera ämnet av det här mötet kan ni också diskutera det på Twitter under hashtaggen OpenGlamNow. Vem ska vi prata med idag? Så här sitter David Haskia som är chef av enheten digital förmedling här på Riksantikvarieämbetet och som har också jobbat på Europeana tidigare. Och ni ser också på skärmen Alicia Fagerving från Wikimedia Sverige som är programmerare och jobbar med Wikidata mest. Välkommen båda. Så vi ska börja idag med en presentation av David. Det här är första gången jag är med på ett webbinarium så jag är nybörjare på det här. Det faller på mig att introducera det här med länkade data till er. Larissa har ju redan introducerat enheten. Här är en liten slide i all korthet. Och som Larissa har nämnt så är helt enkelt vårt uppdrag att vara ett team på Riksantikvarieämbetet som finns till för Sveriges museer och andra kulturarvsorganisationer runt om i landet. Med fokus på just digitaliseringsfrågor. Men för en sak ni kommer till att märka när det gäller länkade data är den mängd av olika begrepp och termer det finns. Och ofta har de också synonymer eller ord som är nästan synonymer men lite annorlunda. Jag vet inte om det är ett utslag av att människor som har utvecklat hela teknologin för länkade data gillar ju termer. Så därför har de uppfunnit väldigt många när det gäller länkade data. Så jag tänkte börja lite där med länkade data. Och jag tänkte faktiskt börja med en liten visualisering. Den här är tagen från Wikipedia-artikeln om länkade data. Den svenska Wikipedia-artikeln. Det finns en länk till det i bildspelet senare. Som försöker visualisera lite vad länkade data är genom ett praktiskt exempel. Och om ni tittar på den här visualiseringen. Och de som jobbar med länkade data och utvecklar det kallar ofta en sån här visualisering för en graf. Och där kan man se, här kan vi se ett antal länkade data utsagor. Att August Strindberg, han föddes i Stockholm. Att Stockholm har latitud och longitud 59 grader och 18 grader. Att August Strindberg studerade vid Uppsala universitet. Att Gustaf Fröding också studerade vid Uppsala universitet. Och så vidare. Och det ni också kan se här, i en sån här länkad datagraf så kallar man ofta till exempel August och Gustav och Stockholm och Uppsala. Ofta refererar man dem till entiteter. Det vill säga de är ting som kan representera personer, platser, ämnen. Och sådana här personer, platser och ämnen kan också vara rent fiktiva. Vi skulle kunna ha haft Frodo föddes i Fylke här istället för August Strindberg föddes i Stockholm. Det som är viktigt här är också att ni ser här också att August Strindberg, hans namn står ju utskrivet här och Gustaf Frödings namn står ju också utskrivet här. Men ni ser också den här URI:en, den här webbadressen under Gustaf Fröding, http, dbpedia.org, resource och så vidare. En sak som är avgörande när det gäller länkad data det är att man refererar till de här identiteterna genom identiteter. Gustaf Fröding är bara en etikett för entiteten som är definierad av den här dbpedia-URI:n. Det innebär också att man på ett bättre sätt kan särskilja mellan olika stavningar. Så att om någon har skrivit Gustaf Fröding med ett V på slutet istället för ett F så är det bara en alternativ etikett till en och samma entitet. Entiteter i form av så kallade subjekt och objekt och predikat, ord från grammatikens värld,
bygger tillsammans upp tripplar. Och en typisk trippel är Gustav Fröding, subjektet, studerade vid predikatet, objektet, Uppsala universitet. Och det här är typiskt så som länkade data, databaser som är byggda för att hantera data på ett länkat sätt är uppbyggda genom massor av sådana här tripplar. Och det här är ju ganska abstrakt, men det är därför också jag har med den här lilla visualiseringen. Och det är ofta så att när man pratar eller diskuterar länkade data så väljer man ofta att om man skulle sitta två stycken länkade datakatalogisatörer själv och diskutera hur vi skulle lägga upp, hur ska vi registrera det här, så kanske man hade tagit fram en liten anteckningsbok och så hade man börjat rita upp en sån här graf. Cirklar och relationerna emellan för att representera entiteterna. Jag ska visa lite ännu mer konkreta exempel på hur det här sen kan se ut på en webbplats till exempel senare i presentationen. Det finns också en ännu mer formell definition av länkade data. Det här är den klassiska länkade data presentationen. Definitionen. En sak som jag tänker inte gå in i detalj här på exakt vad en URI är och vad HTTP är. Det jag tänker säga däremot är att länkade data är också designade för att fungera just över webben, över internet. Tanken är att hela internet är infrastrukturen, är mediet som man delar länkade data över. Precis som webbplatser är. Så istället för att uppfinna någon ny digital värld eller digitalt sätt att kommunicera data så ingår det i länkade data-definitionen att vi använder webben som det sätt som vi knyter ihop datamängder på. Och det är också därför de här identiteterna för Gustav Fröding och August Strindberg så mycket liknar en vanlig webbadress. Sen så pratar vi ju också här mycket om länkade öppna data. Och egentligen så behöver inte länkade data vara öppna. Vad menar vi med att länka med öppen data? Det handlar helt enkelt om den juridiska upphovsrättsstatusen på datamängderna. De flesta som publicerar länkade data vill att deras data ska användas och återanvändas. Och för att det ska vara möjligt så måste det vara möjligt inte bara tekniskt utan också rent rättighetsmässigt. Säg till exempel att Kungliga biblioteket tar fram en ämnesordslista, en länkad data ämnesordlista som man vill att alla ska använda, men sen så sätter man all rights reserved på den. Då spelar det ingen roll om den är tekniskt tillgänglig. Och därför så är det väldigt faktiskt ovanligt idag att man tar fram data och publicerar det som länkad data men inte gör det under någon form av upphovsrättslicens som möjliggör återanvändning. Många av de allra största plattformarna som publicerar länkad data gör det under den mest fria upphovsrättsmarkeringen man kan tänka sig, det som kallas för Creative Commons Zero, som i princip säger våra data, använd dem till precis vad ni vill. Ni behöver faktiskt inte ens hänvisa till att ni har tagit datat från oss. Det är jättetrevligt om ni gör det, men ni måste inte. Det gäller till exempel för Wikidata som Alicia kommer att prata om senare. Det gäller för Europeana, den europeiska digitala samlingsplattformen. Och det gäller för K-samsök, den nationella samling av samlingar som vi på Riksantikvarieämbetet driver. Och det är det som gör länkade data till öppna data. Att man är tydlig och också på ett strukturerat öppet datasätt publicerar sina data som öppna. Jag har med lite mera länkar här som introduktionsinformation för den som vill lära mer om länkade data. Den första länken här är en två minuters mest otekniska presentation av länkade data jag känner till. Den andra är också en video, den är lite längre, den är 10 minuter och går in lite mer i detalj. Och sen kan jag också rekommendera de här Wikipedia-artiklarna om länkade data. Det finns både på svenska och på engelska. Det är ett bra sätt att gå in i själva
definitionerna av vad det här är. Det jag också vill lägga lite en fas på här i början är att länkade data är som datapubliceringsteknik är designat för att vara ett så att säga ett universellt gränssnitt för åtkomst till data. Att om man gör länkad data på rätt sätt så kan man kombinera metadatat som finns i Wikidata med det som finns i Europeana, med det som finns i K-samsök, med det som finns på UNESCO och så vidare. Därför att man använder alla samma standard. Det är alltså tänkt att vara ett universellt sätt att komma åt data. Om man som utvecklare vill programmera en tjänst gentemot UNESCO eller gentemot amerikanska nationalbiblioteket, om de bägge har publicerat länkad data enligt den designdefinition som finns, så kan du använda samma verktyg till det som utvecklare och behöver inte utveckla ett visst verktyg för det ena och för det andra. Men att länka data är ett universellt sätt att ha åtkomst till data innebär inte att länka data är en universal lösning. Länka data är inte det bästa sättet att lösa allting i hela digitaliseringsvärlden. Ibland när det gäller teknologier så säljs de ofta in lite som så här liksom, på engelska kallar man det för silver bullet lösningar. En teknisk lösning som plötsligt bara ska lösa alla våra problem när det gäller att katalogisera våra samlingar. Det är det inte. Men det kan hjälpa till att få bättre struktur och kvalitet och användbarhet på kulturarvssamlingar. Ibland använder jag den här grafen istället för just för att detta är den så kallade design thinking-grafen som visar hur man arbetar cirkulärt för att ta fram nya tjänster eller förbättra digitala tjänster eller produkter. Det kan vara allt. Den här metodiken funkar om man vill designa en ny sked eller om man vill designa en ny samlingsdatabas. Men det gäller i början att verkligen att förstå vad det är för problem man vill lösa. När man vet det, när man vet vad användarnas behov är, vad man själv kan göra för att uppfylla det, då väljer man vilken teknik man vill använda. Och ibland är länkade data den rätta tekniken för det. Och ibland är det inte. Det är det jag menar med att länkade data inte är en universal lösning på allting. Okej, nu har jag gett ganska torra definitioner och pratat mycket om vad länkade data är. Så vi ska ta och titta på några exempel på vad länkade data kan göra. Ett sätt som länkade data kan användas för just när det gäller att tillgängliggöra samlingar, det är att hjälpa en användare vid sökning. Så när en användare börjar liksom knappa in sin sökning i en sökbox så kan systemet bakom föreslå kompletteringar, sökförslag baserat på vad användaren redan har knappat in. Och det här är just användbart till exempel om man söker efter någon som heter August, för det finns väldigt många August. Och det kan ju också vara så att, nu har jag inte med det som ett, nu är inte det med i det här exemplet som är taget från Europeana, att användaren kanske egentligen inte söker efter August utan vill söka efter månaden augusti. Men när användaren här i Europeana knappar in August så får man upp förslag. August Rindberg eller August Rodin till exempel. Och det gör det också enklare för användaren sen att välja en av de här. Och det gör det också enklare för systemet bakom att förstå att om användaren väljer August Rodin så är det just August Rodin användaren är ute efter att hitta information om. Inte August Rindberg. Och här skiljer sig en länkad datasökningstjänst från en nyckelordsbaserad tjänst. För om man bara tänker på ordet August som ett ord så finns det inget sätt att veta om det är just August Rindberg eller August Rodin som man är ute efter. Ordet är ju likadant, nyckelordet. Men bakom de här etiketterna som jag ju nämnde i början finns de här identiteterna. Och det är sökningen på de här identiteterna som gör att man med större precision då kan söka information.
När man väl då har sökt fram, gjort sin sökning, så kan man också basera det på länkad data presentera den här typen av sidor. Det här, ni kommer ihåg grafen jag visade i början där vi hade August Strindberg född i Stockholm. Det här är ett designat användargränssnitt som är byggt på exakt samma data. Det här är ett annat sätt att visualisera samma tripplar. August Strindberg föddes 1849 i Stockholm. August Strindberg dog 1912 i Stockholm. August Strindberg arbetade som fjärrskrivare, författare och så vidare. Så det här är ett sätt att visualisera samma underliggande information. Och en fördel som kan finnas beroende på vad man vill uppnå som organisation är ju också att om man använder den här typen av länkade databaser och de är välfyllda, så är det också enkelt att till exempel låta användaren skifta språket här. Jag vet inte om ni såg det, att när jag bytade sida här så är August beskriven på svenska och inte på engelska. Och samma sak här då på tyska. Och det har att göra lite med det här, det som jag kallade etiketter i början. Att det är skillnad mellan en identitet för ett ting, en person, en plats, ett namn, och etiketterna och beskrivningen av dem. Att man på ett strukturerat sätt kan ha flerspråkiga beskrivningar av en och samma entitet. Och det är viktigt för de typen av organisationer som vill kanske nå människor inte bara i sitt eget land eller sitt eget språkområde. För en svensk institution så kanske inte det här är det allra viktigaste, men om man vill få spridning på sin samling så kan det ju vara bra att åtminstone ha stöd för, utöver svenska, kanske engelska och några av de andra stora världsspråken. Det beror lite på också vad man har för samling och vem man vill nå. Det är lite det jag menade med den här designcirkeln, att om det inte är ett mål för dig att till exempel nå svenska amerikaner, så är det inte ett engelskt användargränssnitt för din lokala samling kanske är det viktigaste. Men om det är det, så kan länkad data vara ett bra sätt att möjliggöra sökning i ditt system även på engelska till exempel. En annan sak som man kan göra när det gäller sökningar, eller som blir enklare för en utvecklare att göra om man har länkade data, det är till exempel att särskilja mellan verk, i det här fallet skönlitterära verk, som har samma titlar. Och igen så finns den här möjligheten därför att man särskiljer mellan ett verks identitet och deras etiketter. Och då kan man också hjälpa användaren att särskilja vad man är ute efter. Är man ute efter till exempel ett Inferno av Dante, eller är man ute efter Inferno av August Strindberg? Och det finns, som ni ser här i den här sökrutan, skärmdumpen som jag har tagit från Internet Archives öppna bibliotek, så finns det ju många andra författare som har skapat böcker som heter Inferno. Dan Brown till exempel har ju skrivit en bok som heter Inferno, men han är ju inte ensam som ni kan se här. Och igen, i ett system som är helt baserat bara på nyckelord, så skulle inte systemet kunna veta om du knappar in Inferno, om det är Inferno av Strindberg, Dante eller Dan Brown som du som användare menar när du knappar in Inferno. Men genom att ge användaren den här möjligheten att välja bland de här sökförslagen, så kan du som användare få hjälp att tydliggöra vilken Inferno det är du söker efter. Och det bakomliggande systemet kan också ge dig mycket mer relevanta förslag när du väl exekverar den här sökningen. Och det är en sån här grej som länkad data gör det enklare att bygga stöd för. En annan sak som länkad data möjliggör här, nu har jag tagit ett nästa steg här i den här skärmdumpen och visat fram just Inferno av August Strindberg. Och det här är viktigt just när det gäller böcker, men det finns också andra typer av verk där det kan vara bra att skilja mellan verk och upplagor.
För Inferno är den typen av bok som har tryckts i massa olika upplagor. Den har översatts till massa olika språk. Och genom att särskilja mellan de här, när man modellerar sin länkade data, när man modellerar sin data, så kan man också presentera en sida som den här, där man har en generell sida för Inferno som skönlitterärt verk. Och sen listar man under alla upplagor, alla editions som finns. För du som användare kan ju vara ute efter en viss edition när du söker. En viss översättare eller en viss utgåva. Eller på ett visst språk. Och det här är också någonting som det här går att göra utan att använda länkade data som utvecklare. Men det skulle underlätta för en utvecklare om man har välstrukturerade länkade data. Det finns en efterfråga. Mm. Så etiketten är Inferno, men identiteterna är olika? Ja, så till exempel Dan Browns Inferno, Dantes Inferno och Augusts Inferno har tre olika identiteter. Men etiketten Inferno för titeln är densamma. En annan sak, lite självklart kanske, är just att en sak som länkade data underlättar att göra är just att länka samman data. Här har jag tagit ett exempel, en runsten i Jämtland. Det här är en skärmdump från Kringla. Det här, jag har klippt skärmdumpen lite här så att ni ser inte hela. Men då kan ni få, det här kan vi då se beskrivningen av själva kulturlämningen. Var den är i Jämtland, den är i Fröse socken. Det finns massa referenser, det finns en fritextbeskrivning. Men eftersom innehållet i K-samsök som ju Kringla är byggt på är länkad data, så gör det möjligt att ganska enkelt knyta ihop den här runstenen med andra länkade datamängder. Som till exempel Wikipedia-artikeln för Frösestenen, som böcker och andra publikationer som finns i vår nationella bibliotekskatalog Libris. Ni ser det ute där till höger. Men även andra objekt i K-samsök, i det här fallet är det fotografier och ritningar, som finns som egna identiteter i K-samsök. Men man kan tydligt länka ihop dem, göra den här grafen att Frösestenen avbildas av det här fotografiet. Eller är avtecknat av den här teckningen. Och på så sätt så kan man ge en användare en mycket rikare presentation av Frösestenen på en och samma sida med genvägar att snabbt länka till, att klicka på och navigera till. Istället för till exempel att användaren skulle behöva öppna upp en ny webbflik i sin webbläsare, gå till Wikipedia, klicka in Frösestenen där själv och leta upp det, så finns det allt här sammanlänkat och serverat. Vilket ökar liksom effektiviteten och kanske också gör det möjligt för en användare att faktiskt kanske hitta resurser kopplat till Frösestenen som den inte kände till själv till att börja med. För det kan ju vara väldigt svårt att hålla reda på alla olika databaser som finns där ute. En annan sak som länkade data underlättar, eller välstrukturerade data underlättar, det är att göra visualiseringar av olika slag. Just därför att datat är strukturerat så går det också att visa datat på olika sätt. Att göra statistik över det. Som den här visualiseringen av innehållet i ett tyskt bibliotek. Och har man då välstrukturerade dateringar också, så kan man också, som i det här fallet, bygga en interaktiv tidslinje där alla de här statistiska informationen förändras beroende på vad du som användare väljer för tidssnitt att titta på. Och du får informationen liksom summerad i sig. Igen, jag är faktiskt inte ens säker på att den här är byggd på länkad data. Det jag är säker på att den är byggd på är att den är byggd på väldigt välstrukturerad data. Det finns många saker som man kan göra som utvecklare, som tjänsteutvecklare, utan att ha länkad data. Men det är enklare om du har välstrukturerad länkad data att göra det och att förvalta information. Ett annat exempel på vad man kan göra med länkad data om man också har analyserat till exempel text. Här har vi själva texten i en bok.
Och i den här prototypen som utvecklades av Tim Sherratt i Australien, han kallar den för LODBooks, Linked Open Data Books. Så kan du, medan du läser en bok här på din skärm, i takt med att du scrollar ner genom den här boken, så finns det ju i själva texten finns det ju massa olika namn nämnda till exempel, eller platser. När du gör det, när du scrollar igenom boken, så poppar du upp en liten kontextuell faktaruta här till höger som förklarar och ger kontext till olika termer som man träffar på i texten. Och på så sätt så kan man få en rikare kontextualiserad läsning. Det är kanske inte någonting man väljer att göra om man läser en skönlitterär bok. I varje fall inte om man läser den för nöjes skull. Men om man håller på att studera en bok som en del av att göra research till exempel, så kan det här vara nyttigt. Det var några exempel. Många av de här exemplen var ju också gjorda av institutioner som är liksom ganska stora också. Ja, jämförelsevis kanske med många av er som är med här eller på webbinariet. Så vad kan man göra om man inte jobbar på, liksom, på typ Europeana eller på Internet Archive? Så en bra devis som många använder, det är ju tänka stort och börja smått. Det första jag skulle göra är det som ni gör här idag. Ni som är här och säger att ni är nybörjare. Läs, lyssna och lär. Det finns mycket publicerat på nätet om vad länkade data är och vad det gör möjligt. Jag har ju inkluderat några länkar här i det här bildspelet. Om man vill börja sen i praktiken med att arbeta med länkade data, så är det enklaste sättet att göra det, det är, tycker jag, att delta i existerande öppna samarbetsplattformar som finns. Idag skulle jag nog säga att för de flesta svenska institutioner, om man vill lära sig om länkade data genom att göra länkade data i praktiken, så skulle jag börja med att engagera mig i Wikidata. Till exempel om det är du som driver Rävfigurinsmuseet i Mjölby, så hade jag gått in och kollat om Rävfigurinsmuseet i Mjölby finns i Wikidata. Alicia kommer att prata mer om Wikidata när jag är klar med den här presentationen. Det jag också skulle tänka på är mer att tänka på hur man katalogiserar och strukturerar sin data, så att man, sin samlingsdata framförallt tänker jag här nu, så att den har, är väl strukturerad, enhetlig, följer, använder termer som är väl definierade och så vidare. Tänk mer på det snarare än på länkad data som teknologi. Men länkad data som teknologi kan hjälpa er med det. Det ni absolut inte ska göra efter det här mötet, om ni är nybörjare, det är att använda era surt förvärvade pengar för att köpa in ett svindyrt nytt tekniskt system eller betala någon konsult 1 miljon kronor för att bygga ett system åt er. Börja inte där. I alla fall. Det ni kan göra, de av er som jobbar på en institution som redan har ett inköpt samlingsförvaltningssystem där ni katalogiserar information, det är just det här med att se över hur ni strukturerar den informationen, men också kanske prata med er leverantör om hur de arbetar för att göra det så enkelt som möjligt för er att katalogisera er samling med god datakvalitet. Så här är lite om Wikidata och hur man kan börja där. Ett annat sätt om man bara vill publicera sin samling som länkade data, det är ju just att gå med i KOS-ansökan eller i Europeana. Eller om man har länkade data i form av kontrollerade vokabulärer, alltså listor över termer och deras definitioner, så finns det också plattformar som till exempel Kulturnav där man kan ladda upp och förvalta och publicera dem. En bra sak med att delta i en existerande plattform, det är just det att det krävs ingen finansiell investering här. Ni har åtkomst till Wikidata utan att betala Alicia en massa pengar. Och eftersom länkade data är ganska abstrakt och det här handlar om praktiknära digital metodutveckling, skulle jag också vilja säga det att det bästa sättet att lära sig om länkade data är, ja, läs, gör research i början, men börja sedan
enkla saker i praktiken. Det är så man läser. Det finns saker och ting man också kan tjäna på som institution när det gäller det här. Det finns stora söktjänster som till exempel den jag har tagit en skärmdump på här, som jag inte vet om jag måste egentligen säga sökmotor X. Men det är så att stora söktjänster, även kommersiella sådana, använder länkade data i sina tjänster. Till exempel om ni använder Google, men även Bing, så om ni söker på till exempel Gustav Fröding så får ni upp en liten faktaruta här till höger som jag också har markerat. Den faktarutan, ofta så kommer informationen i den här faktarutan just från Wikipedia och Wikidata. Men den kan också dras från andra källor, för Wikidata i sig är ju också uppbyggd av annan information. Så om ert museum eller arkiv eller bibliotek har samlingar just från vissa som relaterar till vissa personer, så kan det vara väldigt bra att se till att Wikidata och Wikipedia har bra information om den personen. För då kanske den personen också får en sån här faktaruta i Google och i Bing. Ni själva som museum kan också få en sån här faktaruta. Oftast får man det mer som det som Google kallar en business här. Alltså en affärsverksamhet. Men den här rutan kan vara bra att ta kontroll över. Den här rutan består också delvis under den här visuella presentationen av strukturerad data. Om ni vill veta lite mer om det här med hur man tar kontroll över sin egen affärsruta i Google, så har vi publicerat en guide som presenterar delvis just det. Men jag återgår liksom till det som är liksom grunden för all länkad data. Det är helt enkelt att se till att ha väl strukturerade data. Se till att de håller god och jämn kvalitet. Att jag kan ge ett väldigt facilt exempel, och det är just det att om man till exempel hanterar personnamn Gustav Fröding som ord istället för identiteter, som etiketter, och det är också så de som jobbar i ett system knappar in den informationen när de katalogiserar föremål, så finns det stor risk att man stavar fel. Eller att man använder en alternativ stavning. Att några av katalogisatörerna knappar in Gustav Fröding med V på Gustav och andra på F. Och då blir datat ojämnformigt, heterogent. Och det är mycket det som dataarbete och datakvalitet handlar om. Att se till att information blir enhetlig. Men också att den blir heltäckande och så vidare. Och vokabulär och länkade data är sånt som kan underlätta att se till att en samling har god datakvalitet. Och här vill jag igen säga liksom att det här har väldigt mycket att göra med vad man har för själv för katalogiseringsrutiner. Och mycket mindre att göra med vilken mjukvara man använder. Med vilket samlingsförvaltningssystem ni har valt att köpa in. Visst, har man köpt in ett enormt uselt samlingsförvaltningssystem så kanske det gör det svårt att strukturera dina data på ett bra sätt. Men inget samlingsförvaltningssystem, oavsett hur avancerat det är, kommer att fixa er datakvalitet åt er. Det är ett arbete som man själv måste göra. Och det är också det arbetet som har längst och störst värde, för data lever väldigt, väldigt länge. Mjukvaror, webbplatser har väldigt kort livstid. Jag har ju nämnt vokabulärer här ett antal gånger. Ibland använder man termer som auktoriteter eller termlister. Här har jag försökt använda ordet vokabulär. Att använda dem underlättar både förvaltningen och gör det enklare att hålla god datakvalitet av er samling. Men det gör det också enklare sen för de användare ni vill nå att hitta i er samling. Jag har ju använt August och Gustav här som exempel ganska mycket i det här bildspelet. Och personnamn är just en sån typ av egenskap som det är bra att hantera som en kontrollerad vokabulär.
eller som en lista, en kontrollerad lista. Och det gäller även för organisationsnamn för den delen. Andra saker som kan vara bra att hantera som kontrollerade vokabulärer är ämnen, geografi, historia och så vidare. Sakord och föremålstyper. Runsten till exempel, bildsten. Just till exempel Riksantikvarieämbetets lista över fornlämningstyper är en typisk sån här typindelning. Och de är ofta specifika för ett visst område också. Innehåller er samling mycket arkeologiska föremål så är det en viss typlista ni bör använda. Innehåller, är det en boksamling så är det kanske mera böckernas ämnen som är viktiga att fokusera på. Platsnamn är också väldigt bra att hantera som kontrollerade vokabulärer och också som länkad data där identiteten är det som avgör vad en plats är. För det finns ju hur många ställen som helst som har samma platsnamn runt omkring i landet. Så om man bara använder etiketten så kan det vara svårt att veta vilken socken eller vilken ort eller vilket topp man egentligen talar om eller katalogiserar om. Periodindelningar är också en sån sak som kan vara bra att hantera i form av en kontrollerad termlista. Inom arkeologi till exempel, den allra enklaste sådana är ju den här med sten, brons och järnålder. Det som kan vara bra också att tänka på när man jobbar med vokabulär det är det att försöka undvika att uppfinna sin egen. Om man inte verkligen måste. Men jag skulle vilja hävda att du måste ha en enormt unik, nästan till helt unik samling om den är så pass speciell att du behöver utveckla egna vokabulärer för att katalogisera informationen i det. Varför är det viktigt att inte uppfinna egna vokabulärer? Dels finns det rent praktiska skäl för dig som organisation. Det är dyrt att utveckla och förvalta en vokabulär. Så om ni kan så att säga få det gratis av någon annan så är gratis gott. Men det är också så att det gör det svårare att sammanlänka och förstå informationen när den är kombinerad med varandra. Om Riksantikvarieämbetet och de olika museerna runt om i landet hade helt olika termer när det gäller arkeologisk periodindelning till exempel, så skulle det ju göra det enormt mycket svårare att analysera informationen sammantaget. För den som analyserar versionen kanske inte vet om att så som RAÄ har definierat järnålder så slutar den 750 efter Kristus medan alla andra säger att den slutar 1050 till exempel. För att ta ett exempel. Om man inte använder samma termer och definitioner så gör det svårare att analysera informationen. Finns några frågor? Yes! Är kontrollerade vokabulärer alltid kopplade till en identitet? Inte nödvändigtvis. Men det är mycket bättre om de är det. Därför att just om man inte särskiljer mellan en terms etikett och dess identitet så får man just problem med vad ska man säga, när etiketten är densamma. Mm-hmm. Om du inte har en numerisk identitet på bergsocken så vet du inte om det är vilken bergsocken det är i vilket landskap. Mm-hmm. Hur finner jag existerande vokabulär? Mm. Jag ska ge några exempel här i nästa slide, tror jag. Det finns ju många. Också gjorda för olika syften. Bibliotek till exempel tenderar att vara väldigt bra på att ta fram just ämnesvokabulärer. För de bibliotek klassificerar ju nästan alltid böcker efter ämnen. Så därför så har man, i varje fall forskningsbibliotek gör det. Så därför så finns det också, det var dumt för mig att använda en förkortning här. Om ni tittar på punkt 2 här, ämnen, så är den första här LCSH. Det står för Library of Congress Subject Headings. Det är en vokabulär för ämnen subjects som är framtagen av amerikanska nationalbiblioteket. Och det har också blivit en ämnesvokabulär som många andra bibliotek runt om i världen också väljer att använda. Mm. Om inte annat så av samma skäl som jag nämnt till er. Om man kan använda
utgår från den amerikanska bibliotekets ämneslista så slipper man ju själv betala för att utveckla en egen. Och det man kan göra då istället är att kanske istället lägga till just svenska etiketter. Men inte ta fram vokabulären helt och hållet från början själv. Det finns andra typer av ämnen och sakords vokabulärer. En som är väldigt väl använd i arkeologiska, konsthistoriska och samlingar är den som igen dumt av mig att använda förkortningar. Alla de här är länkar i presentationen. Ni kan klicka på dem så kommer ni till deras webbsidor. Det är den som heter Getty AAT, där AAT står för Art and Architecture Thesaurus. Den handlar alltså om konst, konstföremål, arkitektur. Den är också flerspråkig. Man särskiljer mellan identiteten och etiketterna på allting. Och den passar sig ganska väl skulle jag säga för just arkeologiska och kulturhistoriska samlingar. Det har funnits en vokabulär i Sverige en gång i tiden som på vissa sätt är en sorts blandning mellan Getty AAT och Library of Congress Subheadings. Den heter Nordic Outline. Ett problem, för att illustrera problemet och varför jag säger uppfinn inte en egen vokabulär, är att ett antal svenska museer och nordiska museer gick ihop på 70-talet och tog fram den här Nordic Outline-vokabulären. Men sen ville man inte betala kostnaden att hålla den uppdaterad. Så den är kvar så som den var på 1970-talet. Ingen har hållit den uppdaterad, lagt till nya termer, uppdaterat definitionerna. Så jag har faktiskt inte sett det själv, men en kollega till mig i museibranschen är att eftersom Nordic Outline togs fram som ämneslista på 70-talet så är homosexualitet i Nordic Outline definierat som en sjukdom. Vilket ju var i Sverige tills dess att Socialstyrelsen ändrade det 1977. Och det är delvis därför jag säger att undvik att utveckla och förvalta egna vokabulärer, därför att det kräver mycket resurser att hålla dem uppdaterade. Givetvis krävs det mer resurser att uppdatera en stor vokabulär som försöker täcka in väldigt, väldigt mycket. Men det här är liksom då risken. Och varför jag skulle säga att gå med istället och använda en existerande vokabulär än uppfinna en egen. Jag ska inte gå igenom alla de här i detalj. Jag skulle vilja peka just på finto, som är en finsk vokabulär som täcker in väldigt många olika ämnesområden och sakordsområden. Och en anledning till att jag vill peka ut den specifikt är att den har svenska etiketter för allting, eftersom ju svenska också är ett officiellt språk i Finland. Och därför tycker jag att det är en vokabulär som borde vara av intresse just för svenska organisationer. För en del av de här internationella vokabulärerna har inte svenska etiketter ännu, men finto har det. Det gör även till exempel Geonames, som är en platsnamnsvokabulär. Det finns en officiell svensk ortnamnslista också förstås, framtagen av Lantmäteriet. Ett problem med den är att den kostar pengar. Medan Geonames är fritt. Men visst, man kan, har man pengarna så kan man betala för att använda den svenska också. Så det här är några vokabulärer som finns. Men RAS lämningstypslista över arkeologiska fornlämningar är också en sorts vokabulär. Eller är en vokabulär. De svenska museer som använder Kultur-IT som sin leverantör har också tillgång till. Jag vet att andra museer också kan använda den. Det finns en tjänst som heter Kulturnav som är till just för att publicera och förvalta vokabulärer. Där finns till exempel, jag kan ta ett exempel på en mer specifik personvokabulär, och det är att Svenska Arkitekturmuseet, eller Arkdes kallar de sig nu, Arkitektur- och Designmuseet, de har en vokabulär, en lista över svenska arkitekter. Och den finns tillgänglig på Kulturnav. Och om man själv har en samling som inkluderar mycket av något skäl, om du har till exempel har en databas över byggnader, så kan det vara bra att utgå från deras lista av arkitekter istället för att bygga en egen.
tre saker att komma ihåg. Jag repeterar den här. Lär, lyssna, lär. Gör lite research. Häng på coola webbinarier som det här. Börja med länkade data i praktiken genom att göra det på öppna, fria plattformar. Som till exempel Wikidata. Tänk mera på hur ni katalogiserar, strukturerar er samlingsdata. Mer så att säga generellt ur datakvalitets- och användbarhetsperspektiv. Än att tänka på, nu måste jag köpa ett länkat datasystem. Eller betala en konsult för att göra det. Då tänkte jag sluta. Tack så mycket David. Det finns två frågor kvar i chatten. Så hur skapas identiteterna? Ja, om man då, om vi, jag ska ta ett enkelt fall till att börja med. Och det är ju att en anledning till att använda en existerande vokabulär till exempel, det är just det att den som har gett ut den vokabulären har redan skapat identiteterna. Och ni behöver bara återanvända dem. Sen är det också så att däremot om man själv publicerar original öppenlänkad data, då måste man själv skapa en identitet, en URI för den här länkade databiten. Och det finns olika sätt att göra det på. Jag kan inte gå in på all teknologi, det finns olika sätt. Det viktiga är att den är unik. Och det gör man oftast, ibland gör man det genom att ha löpnummer, men ibland gör man det också genom att, så att säga, matematiskt och programmatiskt skapa koder som kanske inte en människa förstår, men som säkerställer att numret är unikt. Tänk på det som ett personnummer ungefär. Och om man har inget samlingsförvaltningssystem, kan man ändå vara med? Ja, och då kan man ju vara med till exempel på Wikidata. Till exempel. Men det jag skulle vilja säga när det gäller samlingsförvaltningssystem är att jag brukar säga det ibland att en välstrukturerad, genomtänkt Excel-fil som innehåller information om din samling är bättre än att köpa in ett svindyrt samlingsförvaltningssystem men där man har katalogiserat datat utan eftertanke, utan rutiner, utan processer och så vidare. Så ett sätt om man är i första steget ute efter att ha samlingsdata som ett sätt för en sig själv som organisation att ta koll på sin samling. Så skulle jag kanske börja där med ett kalkylblad. Om man är... och skulle jag köpa ett samlingsförvaltningssystem så skulle jag ändå säga ge samma råd. Om samlingssystemet kostar 10 000 kronor per år, lägg en arbetsinsats som är långt större än det varje år på att se till att datat håller god kvalitet. För mjukvaran kommer inte till att säkerställa god kvalitet för er. Den kan hjälpa till, men den kan inte göra grundjobb. Vi håller just nu på, för den som är just intresserad av, den som inte har ett samlingsförvaltningssystem och går i tankar på att skaffa sig ett sådant, så håller vi på att ta fram en vägledning för det. Den kommer att publiceras i februari, hoppas vi. Nästa år. Och den kanske också funkar väl för de som har ett samlingsförvaltningssystem men som är missnöjt med det och vill skaffa ett nytt. Då kommer ju sig vissa andra komplexiteter in i spelet. Jag har också en fråga. Mm. Du sa i början att man kanske vill också att andra använder data som man har publicerat. Och jag sa så på Kringla att det finns användare som länkar mellan objekter. Kan du förklara det lite mer? Om man grejen är ju det ofta att det man har i sin samling har man en viss kunskap om internt i organisationen. Men det kan ju också vara så, och är ofta så, att det finns människor utanför ens egen organisation som vet än mera om den här fornlämningen, föremålet, personen, än vad de anställda på organisationen gör. Och då kan det vara bra att öppna upp för att just få in
hjälp att berika information från användare. Det här kallas ofta för crowdsourcing eller användargenererad information. Och i kursansök så har vi valt att göra som så att en användare kan inte gå in och skriva över en beskrivning som ett museum har gett ett föremål till exempel. Men kan koppla ihop föremålet med Wikipedia-artiklar som relaterar till det. Kan koppla ihop det med böcker som finns katalogiserade i Libris som handlar eller på något sätt berör det här föremålet till exempel. Och just i kursansöksfall så gör man också det på ett sätt som gör att det hanteras just som länkade data. Jag vet inte om det var svar på frågan. Men mycket med tanken med länkade data är just det här med att kanske katalogisera och beskriva en företeelse en gång. Och sen behöver, om du vill återanvända informationen om det, så behöver inte du göra det därför att den finns redan inknappad en gång. Så eftersom till exempel då informationen om när August Strindberg föddes och när han dog och var han föddes och när han dog, eftersom den informationen finns i Wikidata, så behöver inte du knappa in den själv i ditt informationssystem om du har någonting som relaterar till August Strindberg. Du kan helt enkelt så att säga länka in den informationen. Bespara dig den tiden och även minimera den risken kanske att det blir fel. Tack så mycket David. Det var jättespännande. Vi går nu vidare till Alicia Fagerving. Hen ska presentera Wikidata. Hej Alicia! Hej! Jag heter Alicia Fagerving och jag jobbar som programmerare på Wikimedia Sverige, som är en ideell förening. Vi arbetar för att göra kunskap fritt tillgänglig för alla människor. Och vi har ungefär 500 medlemmar och alla kan också gå med om ni tycker att vår vision är bra och värd att stödja. Och i vårt arbete jobbar vi väldigt mycket med de så kallade Wikimedia-projekten. Och vi har samarbetat med flera svenska kulturarvsinstitutioner. Och Wikipedia är såklart det mest kända av Wikimedias projekt. Det finns på 300 språk och är en av världens mest besökta webbplatser. Och Wikipedia är nog det första man tänker på när man nämner Wikimedia-rörelsen och fri kunskap. Men Wikipedia är inte allt. Det finns ett antal andra projekt under Wikimedias paraply som är lite mer specialiserade än uppslagsverket Wikipedia. Till exempel så finns det Wikimedia Commons, alltså den gemensamma multimediadatabasen som är ganska välkänd inom glamvärlden, kulturarvsinstitutioner både i Sverige och i andra länder har laddat upp sitt material där. Till exempel Riksantikvarieämbetet och flera svenska museer har gjort det. Och ett annat projekt som tilldrar sig väldigt mycket intresse är just Wikidata, alltså det som jag ska prata om idag. Temat för dagens möte är ju länkade öppna data och det är precis vad Wikidata handlar om. Det är en fri och öppen plattform för länkade strukturerade data. Och Wikidata är ett förhållandevis nytt projekt. Det startades år 2012, men det har vuxit otroligt snabbt tack vare både engagerade volontärer och olika organisationer som på olika sätt engagerar sig och stödjer utvecklingen. Och Wikidata är som sagt ett av Wikipedias systerprojekt. Och det betyder att precis som Wikipedia drivs Wikidata av Wikimedia Foundation. Och precis som Wikipedia kan Wikidata redigeras av vem som helst. Allt innehåll på Wikidata är
tillgängligt under en öppen licens och kan återanvändas av alla. Wikidata är ett självständigt projekt. Det är inte beroende av Wikipedia, men det är ganska tätt sammankopplat med det. För Wikidata startades i grund och botten för att lösa ett strukturellt problem med Wikipedia. Eftersom uppslagsverket finns på så många olika språk och språkversionerna är självständiga och utvecklas av sina respektive gemenskaper. Och det betyder att det inte är lätt att hålla artiklarna synkroniserade när faktauppgifterna måste uppdateras. Uppgifter som till exempel en stads befolkningsmängd. Det är svårt att förvänta sig att Wikipedia på franska eller hebreiska ska ha koll på hur många som bor i Göteborg. Och Wikipedia redigeras ju av frivilliga som måste prioritera sina insatser. Och samtidigt är ju befolkningsmängd en speciell typ av uppgift som är enkel och språkoberoende. Så tänk om det fanns en central databas av faktauppgifter som alla språkversioner av Wikipedia kan använda sig av. Och Wikidata skapades delvis för att lösa precis detta problem. För att uppgifter från Wikidata kan med hjälp av så kallade mallar transkluderas på Wikipedia, på valfri av Wikipedias språkversioner. Och innehållet på Wikipedia kan alltså uppdateras automatiskt när faktauppgifterna ändras på Wikidata. Men det, även om det här är väldigt coolt, så är det inte egentligen Wikidatas primära syfte. Wikidata kan användas som en sorts bakgrundsresurs för Wikipedia, men det har blivit så oerhört mycket mer. För att om vi går in på Wikidata så kan vi se den snabbt växande siffran över antalet objekt eller entiteter som är nästan 70 miljoner just nu. Och de allra flesta har ingen koppling till någon Wikipedia-artikel. Och Wikidata innehåller alltså kunskap om allt möjligt som personer, orter, böcker, vetenskapliga artiklar, naturreservat, runstenar, museer, bibliotek, konstverk och så vidare. Och det här är möjligt på grund av Wikidatas relevanskriterier, som är betydligt mindre strikta än på Wikipedia. På Wikipedia måste skribenten bevisa att artikelämnet är på något sätt känt och viktigt. Men på Wikidata räcker det att bevisa att det här ämnet, den här entiteten, finns och går att identifiera. Och ett vanligt sätt att göra det är genom olika sorters externa identifierare. Och inom glamvärlden så finns det många sådana. Till exempel en bok som finns med i Kungliga bibliotekets katalog har ett Libris-nummer. Och ett föremål som finns med i en museikatalog har ett inventarienummer. Och om vi nu tittar lite snabbt på ett sådant objekt så kan vi få en känsla för hur data på Wikidata är strukturerat. Tanken bakom Wikidata är att det ska kunna användas till allt möjligt, så på grund av detta är datamodellen väldigt flexibel och användaren ska inte begränsas till vissa ämnen. Så som ett exempel har jag Bruno Liljefors målning Katt på blomsteräng. Och här kan vi se att varje Wikidata-objekt har ett unikt ID-nummer som börjar med bokstaven Q. Och det har
etiketter och beskrivningar på olika språk för att göra det lättare att identifiera, till exempel när man söker på det. Och det är precis vad David nämnde, att etiketterna kan finnas på många olika språk för att kunna hänvisa till samma objekt oavsett vilket språk man vill använda. Och det viktigaste, själva kärnan i Wikidata, alltså påståenden med tripletter, vilket också är något som David nämnde, kan man uttrycka alla sorters fakta om det här objektet. Vi har alltså en uppsättning egenskaper som är en instans av bild, datum för skapande, placering, hanger, konstnär och så vidare, som har vissa värden. Och ett värde kan vara en siffra, till exempel årtalet när tavlan målades, eller tavlans fysiska mått. Eller så kan det vara ett annat objekt. Och det är just det som är Wikidatas styrka. Det här är den länkade datan. Eftersom jag kan se att tavlans skapare är Bruno Liljefors, så kan jag klicka och gå direkt till hans objekt för att hitta fakta om honom, som var och när han var född. Och om vi tänker på det som en kulturarvsinstitution, så är det verkligen spännande. För att här exemplet har vi Nationalmuseum där den här tavlan finns. Det är en institution som har stora resurser. Men tänk ett mindre museum till exempel, som vill skapa en rik katalogupplevelse och ha med bakgrundsinformation om konstnärerna på sin hemsida. Och nu när Wikidata finns, så behöver ingen där på museet sitta och researcha och knappa in all data manuellt. Eftersom data på Wikidata är strukturerad och enkel att bearbeta maskinellt, så om man utvecklar en hemsida eller en app, så kan man hämta dessa uppgifter från Wikidata. När vi har länkade strukturerade data, så vill vi självklart utnyttja deras potential för att ta fram precis det vi just nu behöver. Och det är ett annat område där Wikipedia inte riktigt räcker till. Tänk om jag till exempel vill hitta alla kvinnliga författare som är begravda i Göteborg, eller alla naturreservat i Europa som grundades på 90-talet, eller alla tavlor på museer i Stockholm som avbildar katter. Även om det här information finns kanske på Wikipedia, så är den inte strukturerad. Och det finns inget enkelt sätt att ta fram just sådana kombinationer av artiklar. Men Wikidata är strukturerad och det finns ett mycket kraftfullt verktyg för att hitta rätt bland dessa 70 miljoner objekt. Man använder nämligen frågespråket Sparkle för att skriva frågor och ställa frågor till databasen och ta fram det man vill ha. Och Sparkle är ju inget som skapades speciellt för Wikidata, utan det är ett befintligt semantiskt frågespråk för databaser som använder sig av en viss datamodell. Det vill säga datamodellen RDF, som samma datamodell som Wikidata använder sig av. Och i det här exemplet kan ni se en mycket enkel Sparkle-fråga där jag vill få fram alla objekt där egenskapen instans av, det vill säga vad det är för något, har värdet katt. Och det finns 140 katter som Wikidata känner till,
som alltså är tillräckligt berömda för att platsa på Wikidata. Och jag gjorde den här sökningen på en webbplats som heter query.wikidata.org, som alltså är ett gränssnitt där man kan söka igenom Wikidata. Men återigen, om man utvecklar en app eller en webbplats så kan utvecklaren anropa det här sökmotorn direkt från koden och få ner resultaten i ett format som man kan bearbeta precis som man vill. Och om man är ovan och vill lära sig Sparkle från grunden så innehåller faktiskt den här webbplatsen också många intressanta exempel som man kan köra och analysera för att förstå vad som händer och på det sättet lära sig både Sparkle och hur data på Wikidata är uppbyggt. Och en annan intressant aspekt av Wikidata är dess roll som ett centralt nav av länkar och identifierare. Det finns väldigt många egenskaper på Wikidata för att länka objekten till andra databaser och webbplatser. Och här kan jag till exempel se att katttavlan finns med på Europeana och på Nationalmuseums webbplats. Och jag kan gå direkt dit. Och jag kan också se att Bruno Liljefors är beskriven i många olika kataloger. När det gäller just svenska identifierare så finns det faktiskt ganska många på Wikidata. Som sagt, Nationalmuseums databas, KOSAMSEK identifierare, Uppsala universitets Alvin, Nationell arkivdatabas, Kungliga bibliotekets Libris identifierare och så vidare. Det finns en liten men väldigt aktiv grupp svenskspråkiga Wikidata-volontärer. Precis som det finns wikipedianer som utvecklar det svenska innehållet på Wikidata. Nu kommer vi till en fråga som jag tror och hoppas är väldigt relevant för oss som finns här idag. Det vill säga, var kommer all denna data ifrån? Wikidata kan som sagt redigeras av vem som helst. Och det går att göra direkt på webbplatsen. Det finns en redigera-knapp bredvid varje påstående, precis som på Wikipedia. Men det är ju inte det smidigaste sättet att skapa 70 miljoner objekt. Så merparten av innehållet på Wikidata har tillkommit genom storskaliga strukturerade importer från andra databaser. Och så var det faktiskt, tror jag, med katttavlan som finns med i Nationalmuseums katalog och ingick i deras satsning på öppna data där både högupplösta bildfiler och data om konstverken laddades upp till Wikimedias projekt. Och det är just bland annat sådana uppladdningar som vi på Wikimedia Sverige jobbar med väldigt mycket. Och en förutsättning för detta är att data har rätt licens. Det är något som David snuddade vid. Men jag vill gärna understryka detta. Eftersom det finns lite förvirring kring licenser just när det gäller Wikidata. Eftersom licensen här skiljer sig från Wikipedia, som flera känner till. För att kunna inkluderas på Wikipedia eller Wikimedia Commons så räcker det med licensen CC BY som kräver attribuering. Alltså när man återanvänder materialet ska man skriva ut vem som skapade det och var det kommer ifrån. Men Wikidata omfattas av licensen CC 0. Och det betyder att data på Wikidata kan återanvändas utan att ange upphovspersonen. Och det har en stor praktisk betydelse. För
För att om man använder och mixar data från många olika källor så är det inte enkelt om man behöver ange källa eller licens för varje datapunkt. Och för dataleverantörer, till exempel kulturarvsinstitutioner som skulle vilja få sina data importerade till Wikidata, så är det här viktigt att släppa det här datat under en Wikidata-kompatibel licens. Det vill säga avsäga sig det här upphovsrätten. Ja, så det här var det viktigaste grundläggande fakta om Wikidata, som jag hoppas inte blev allt för förvirrande. Tack så mycket, Alice. Det var jätteintressant och jag tror det fanns stora nyheter också. Jag har en fråga på grund av att vi har diskuterat det redan i andra möten. När du säger att Wikidata är CC0, det betyder inte att det gäller bildmaterialet som är länkade i Wikidata, eller hur? Nej, det här bildmaterialet ligger inte på Wikidata. Den bara länkas. Om du öppnar ett Wikidata-objekt och om du ser en bild som den där karttavlan, det är egentligen bara en textsträng, en länk som går till Wikimedia Commons. Så om man vill återanvända just den här bilden, då måste man klicka på där man säger till Commons. Och där läser man vad som gäller just för den här bilden. Men det är bara länken som faktiskt förvaras på Wikidata. Tack så mycket. Jag har en fråga till ni två. Så var ser ni de största chanserna för små museer som är inte en stor organisation och som har en liten datasats? Nu tar jag lite bortom specifikt just länkade data. Men det jag skulle se som man skulle kunna göra som ett litet museum med en liten samling men som ändå är intressant om man vill få ut den. Det är att dels göra människor mer medvetna om ditt museum överhuvudtaget. För jag antar att här är det ett museum som är öppet för besökare. Och då är det viktigt att inte bara ha en egen webbsida. Jag kanske skulle till och med kunna säga att man kanske inte ens behöver ha en egen webbsida. Det kanske räcker med att man är på Facebook och att man har en sån här Google Business-ruta. För det är ändå där alla användare finns. Och det kan underlättas att skapa, och på sätt och vis blir det länkade data, för det finns jättemycket som händer ute på webben som är länkade data, bara det att man inte tänker på det. Till exempel så är det mycket länkade data inbyggd i Facebook. Men det är liksom helt dolt, för om man är vanlig liksom användare på Facebook, det är ingenting man behöver bry sig om. Och det är ett sätt då att få institution, få människor att kunna känna till dig. Och ett annat sätt att göra det är helt enkelt att är man ett arbetslivsmuseum, så nu ska jag inte lova, jag vet inte om man kan få lite hjälp och stöd av Wikimedia Sverige eller sin lokala Wikipedian i alla fall. Det är att se till att ens arbetslivsmuseum eller hembygdsgård eller lilla kommunala museum finns på Wikidata som entitet där. Det kommer att hjälpa till exempel Google och andra sökmotorer att bygga upp en sån här faktaruta om det. Och det är också ett bra försteg till att kanske i ett senare steg också ha en Wikipedia-artikel om ditt museum. Som har en mer liksom löpande beskrivande text. Det är ett sätt att nå ut om att man finns och är öppen för besök. Sen när det då gäller en samling, så är det ju som så att som ett litet museum så har man inte mycket pengar. Och då gäller det att göra så mycket för de pengarna som man bara kan. Och en strategi man kan välja då till exempel, det är att hålla koll på din samling
internt i form av en Excel-fil eller ett Google Spreadsheet. Men ta bilder av dina samlingsföremål eller filma dem. Eller prata om dina samlingar i ljudform. Ladda upp de filerna på Wikimedia Commons och låt Wikimedia Commons och tillhörande Wikipedia och Wikidata-artiklar vara det stället där användare hittar dina samlingar. För Wikipedia är den enda icke-vinstdrivna webbplatsen som är med på listan över världens 100 största webbplatser. Är till och med på topp 10-listan. Och så är det även för Riksantikvarieämbetet. Nu pratar jag om små. Men som Alicia nämnde så har ju Riksantikvarieämbetet valt att ladda upp alla våra arkivbilder som finns och är digitaliserade. Finns också på Wikimedia Commons och många av dem används också i Wikipedia-artiklarna. Och de bilderna ses av långt, långt, långt flera användare på Wikipedia än vad de gör på RAS egen webbplats. Så vill man nå ut, är man villig, och det tycker jag man bör vara om man inte är en vinstdrivande organisation, att släppa sina bilder, sina mediefiler fria, då kan man nå väldigt långt och väldigt många användare genom att vara aktiv på öppna plattformar. Ni får jättegärna vara med i Kåsamsök Europeana också. Men jag tror att det enklaste steget att börja med är kanske just det att ha koll på din samling internt. Det är viktigt så att man inte tappar bort sina föremål. Men använd existerande plattformar för att nå ut med informationen om dem. Alltså jag skulle vilja kanske tillägga att särskilt för mindre kulturarvsinstitutioner har Wikidata potential att bespara otroligt mycket resurser som man hade kunnat spendera till exempel på att utveckla en auktoritetsdatabas för att ha koll på vad för sorts personer har varit involverade i samlingen. Alltså när all dessa data redan finns på Wikidata så finns det ingen anledning för att återuppfinna hjulet. Då ändå den sorts databas som man utvecklar själv inte kommer vara lika uttömmande och sammanlänkad med resten av världen som Wikidata är. Tack så mycket att ni var med idag. Tack så mycket till David och Alicia för era presentationer. Jag är jätteglad att ni var intresserade av länkade öppna data och jag ser fram emot att träffas i de nästa mötena. Hej då! Thank you.